Vi ska besöka fyra olika resanprojekt som jobbar med behandling av psykisk ohälsa. Och vi börjar i Örebro med en studie som testar om internetbaserad återfallsprevention kan förhindra sjukfrånvaro hos personer som har depressiva restsymptom trots en stabil antidepressiv medicinering. Upprinnelsen till det här projektet var att det finns studier som visar att restsymptom på depression, det är en viktig riskfaktor för att man ska bli deprimerad igen. Psykologisk behandling har visat sig kunna minska de här restsymptomen. Men det är ju inte så bra tillgång på den i Sverige idag, så vi tänkte att om man gör den via internet så kommer tillgängligheten att öka. Vi vänder oss till personer som är i arbete men riskerar att bli sjukskrivna. Och de här restsymptomen vet man att de riskerar att i väldigt många fall leda till sjukskrivning. När man kommer till en vårdcentral och är deprimerad så är det väl det allra vanligaste att man får en antidepressiv medicin. Och den hjälper ju i ungefär hälften av fallen på den nivån att de blir helt friska. Den andra hälften kommer att ha restsymptom av varierande grad. En del väldigt mycket och en del lite grann. Och de här symptomen, det är nedstämdhet, sömnsvårigheter, orkeslöshet, att man fortfarande inte har samma aptit igen kanske, att man har svårt att koncentrera sig. Så att tanken bakom det här projektet är väl att om man kan gå in med lite mer psykologisk behandling till de som inte har så svåra symptom, så tror jag att vi kan spara en del jobb på lång sikt och vi kan spara mycket lidande för de här patienterna. Va? Och jag tror också att man kan då förhindra att de blir sjukskrivna. Så jag tror egentligen att det kan löna sig att ge lite mer psykologisk behandling till dem med lite lindrigare symptom. Det är väl hypotesen här. Vi förflyttar oss till Göteborgs universitet och avdelningen för samhällsmedicin och folkhälsa som är basen för MADRAS, ett projekt som har utvärderat en behandlingsform på deprimerade patienter i primärvården. Vi har låtit patienter få fylla i ett formulär med ett antal frågor där de själva får ta ställning till sina symptom och på så att säga ta tempen på sin depression. Och så har vi jämfört hur de patienterna mår jämfört sen med patienter som får sedvanlig behandling. Vi tror att det är viktigt i primärvården att man låter patienterna få vara delaktiga i sin behandling. Och den här metoden, eller den här behandlingsformen, har man inte utvärderat tidigare inom primärvården. Och därför såg vi det som ett bra tillfälle att se vad vi kan få för resultat med detta. Det är viktigt att en forskningssköterska ska vara i projektet också. Därför att vi har mer kontakt med patienten. Sjuksköterskor har mer kontakt med patienterna. Och vi har sett att vissa känner sig lättast att prata med sjuksköterskor. Det är både en snabb och det är en billig och det är en enkel metod att använda sig av. Och förhoppningen är ju att patienter som får fylla i det här formuläret och ta tempen på sin depression och på ett strukturerat vis, att de på lång sikt ska bli bättre i sin depression, alltså mindre återfall. Och förhoppningen är också att de ska kunna återgå till arbete tidigare än de med sedvanlig behandling. Det är jätteroligt att se att den här behandlingen ger resultat. Egentligen vi håller fortfarande på att bearbeta faktiskt materialet, men hittills har vi kommit fram att efter 3 månader har patienternas depression i båda grupperna har blivit faktiskt bättre. Många av dem tycker att det har varit skönt att de har fått svart på vitt, att det är så här jag mår. De har fått fylla i, de har gått och haft kanske många olika symptom men inte vet att det har varit depression. Och då har det här formuläret varit någonting som har gett dem ett kvitto på att de har en depression. Och sen tycker de att det är väldigt skönt att det har varit en struktur, vilket innebär att de har fått göra detta med en månads intervall under 3 månader. Och bara det har varit en positiv sak för patienterna, att de har haft någonting att kunna knyta upp till nästa besöket kring och att de då är delaktiga i behandlingen. Ett av Hallands kända vattendrag, Ätran, slingrar sig genom Falkenberg innan den mynnar ut i Kattegat. Och längs Ätrans ena strand ligger närsjukvården. Här undersöks i projektet POSE i 2 olika behandlingar om arbetsförmåga och återgång i arbete kan påverkas hos personer med paniksyndrom. Den ena behandlingsformen som kommer från en psykodynamisk behandlingstradition, mera
fokuserar på det omedvetna och relationella svårigheter och så på olika sätt. Och sen det andra är en kognitiv beteendeterapeutisk behandling som då mera fokuserar på felaktiga tankar och säkerhetsbeteenden och att försöka korrigera och utveckla detta för att må bättre vad gäller panikångest. Båda behandlingsformerna är manualiserade behandlingar och det är ju väldigt ovanligt att man arbetar i vanlig vård på det så specialiserad behandling som det här är. Va? Så att jag tror att på många sätt så skiljer det här sig från det som patienter kanske får i den vanliga vården. Den här patientgruppen med panikångest, det är personer som har lidit av eller springer väldigt mycket hos husläkaren eller till akutmottagningar och säger jag tror att jag har en hjärtinfarkt eller jag har det ena eller det andra. Mycket somatiserande patienter, alltså de har kroppsliga känningar och som de misstolkar ofta. Va? Och det slutar ofta med, eller inte så småningom så blir sjukvården trött på dem, less på dem och de vågar mindre och mindre gå ut och ta del av livet. Så många sitter hemma och blir aldrig, och det är egentligen ett av de stora problemen i det här projektet, att få patienterna att komma till mottagningen, till terapin. Det är ju patienter då som, ja, det kan handla om att kunna gå och handla sin mjölk själv för första gången på många, många år. Eller träffa barnbarnen, hälsa på barnbarnen på egen hand. Så att det här handlar ju om patienter som gör för dem väldigt stora förändringar i livet. Många av de här patienterna som har haft problem kanske under hela livet, de kan ju ha testat både en och två och tre olika behandlingsformer tidigare utan att de har liksom fått tillräcklig hjälp, utan att de fortfarande har väldigt mycket problem. Men då ser vi att även för den patientgruppen så verkar de här behandlingarna fungera. Och det är ju någonting som är både imponerande och naturligtvis väldigt viktigt. Det vi ser i alla fall här, det är ju att många av våra patienter som har stått väldigt långt bort från arbetsmarknaden nu faktiskt flera av dem har fått ett arbete eller börjat studera eller på olika sätt närma sig en egen försörjning. Och det är ju stort med tanke på att det är många av de här patienterna som aldrig någonsin har haft ett arbete eller kunnat försörja sig. Det här projektet innebär ju inte bara en forskning på behandling utan också en slags alltså en kunskapsförmedling. Att vi har utfört flera utbildningsansatser i närsjukvård och psykiatri där vi har bjudit in intresserad personal för att kunna få med dem i projektet sen som behandlare. Så på det sättet så innebär det också en höjning av en allmän liksom, utbildningsnivå vad gäller i synnerhet de här diagnoserna. I en studie som genomförs vid Sundsvalls sjukhus i samarbete med Linköpings universitet jämförs effekterna av IPT, interpersonell psykoterapi, och KBT för lindrigt till måttligt deprimerade patienter. Det är första gången en sån jämförelse genomförs i Sverige och skillnader när det gäller ökad arbetsförmåga har inte studerats tidigare vare sig i Sverige eller internationellt. Depression är en folksjukdom, det är ett gigantiskt folkhälsoproblem. Människor med depression är överrepresenterade när det gäller interpersonella, som man säger, mellanmänskliga svårigheter. Och då det är det inte så att vi säkert påstår att depressionen orsakar det. Men man kommer in i en ond cirkel, är man deprimerad och är ett symptom att man vill isolera sig, man drar sig undan. Och då får man interpersonella svårigheter. Och har man det så blir depressionen värre. Så att man kommer in i en ond cirkel som vi försöker bryta, eller som terapeuterna försöker bryta i den här behandlingen då. Och kognitiv beteendeterapi, det kanske är mer välkänt, men det är lite mer att då kan man arbeta på lite olika sätt. Det är egentligen en paraplyterm kan man säga. Man kan arbeta med beteendeaktivering, mer konkret, och att personen som behandlas får läxor att göra emellan sessionerna, att göra vissa saker, ge sig ut. Man sätter upp mål tillsammans som sen patienten får göra. Tendensen som vi tycker att se och som även kanske är det vi förväntade oss, det är att de här två terapiformerna, de är ungefär lika bra vid depressionsbehandling. Vi förväntade oss inte att det skulle finnas någon större skillnad där vid lag. Det är 96 patienter som ingår i studien och av dem så är det ungefär 40% som anger i självskattningsformulär att de är sjukskrivna vid terapins start eller vid inklusionstillfället.
12% svarar inte på frågan alls. Det är också intressant, det kan man fundera över varför. Vi kommer gå in sen i Försäkringskassans register, det har vi tillåtelse av försökspersonerna. Så att då kan vi jämföra det självuppgivna med hur det faktiskt står till i verkligheten. Så det kan också vara intressant. Har det blivit så skamligt att vara sjukskriven så att man hoppar över frågan, eller varför svarar man inte på en sån enkel fråga?